Vad har hänt här, Abella? Ja, vi skulle ju baka kladdkaka, men jag råkade göra lite fel. Kolla här. Det blev maränger istället. Jag råkade vispa smör och ägg lite för mycket. Så Ida fick ju göra det här, hon. Jag fick inte vara med och göra det. Jag fick inte vara med och göra det. Ja, så det ser ut som ett bombnedslag här nu, men vi ska nog hyva marängen, inte vet jag vad vi ska göra. Och vi fick låna ett ägg av Sissi, och Sissi tyckte vi var knäppa. Ja, bara för att jag var med. Bättre lycka nästa gång. Oj, hur gör du?